Brasil och våldsåt den nioåriga flickan Aisha. Mohammed var pedofil och våldsåt den nioåriga flickan Aisha. Mohammed var pedofil och våldsåt den nioåriga flickan Aisha. Mohammed var pedofil och våldsåt den nioåriga flickan Aisha. Mohammed var pedofil och våldsåt den nioåriga flickan Aisha. Mohammed var pedofil och våldsåt den nioåriga flickan Aisha. Mohammed var pedofil och våldsåt den nioåriga flickan Aisha. Mohammed var pedofil och våldsåt den nioåriga flickan Aisha. Mohammed var pedofil och våldsåt den nioåriga flickan Aisha. Mohammed var pedofil och våldsåt den nioåriga flickan Aisha. Mohammed var pedofil och våldsåt den nioåriga flickan Aisha. Mohammed var pedofil och våldsåt den nioåriga flickan Aisha. Ja, det var inte skoj att vara den nioåriga flickan Aisha inte. Men det är klart, Mohammed var ju ett grisahuvud. Han var den mest vedervärdiga och vedervärdiga stycka elaka personen som någonsin har levt. Och han var också en lögnare. För Mohammed ljög och sa att det fanns en gud som hette Allah. Nej, Allah. Men det finns ingen sån gud. Det är bara något Mohammed har hittat på. För att Mohammed var en skitstövel. Mohammed var en skitstövel, en lögnare, en rövare, en tjuv, en mördare och en analfabet. Mohammed var en skitstövel, en lögnare, en rövare, en tjuv, en mördare och en analfabet. Mohammed var en skitstövel, en lögnare, en rövare, en tjuv, en mördare och en analfabet. Mohammed var en skitstövel, en lögnare, en rövare, en tjuv, en mördare och en analfabet. Mohammed var en skitstövel, en lögnare, en rövare, en tjuv, en mördare och en analfabet. Mohammed var en skitstövel, en lögnare, en rövare, en tjuv, en mördare och en analfabet. Mohammed var en skitstövel, en lögnare, en rövare, en tjuv, en mördare och en analfabet. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner på morgonen. Då ska jag göra det hela. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner koranen. Då ska jag göra det mera.
den, då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Tack så mycket för att så många här i Hallunda gillar att man bränner Koranen. Då ska jag göra det mera. Ja, jag tycker det är väldigt bra att så många här i Hallunda vet att Koranen är skit. Koranen är skit. Koranen är en skitbok, det måste man säga. Men det är klart, islam ska inte vara i Sverige. Islam ska inte vara i Sverige. Alla i Hallunda hatar Koranen. Alla i Hallunda
Hallunda hatar Koranen. Alla i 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 Hallunda hatar Koranen. Det är jättebra, jag är så glad att vara här. Jag är så många tycker att man ska vara bara rejäl och bra och genom att hålla Koranen. Det är jättebra, så ska det vara. Tack för det, tack och hjärtat tack. För att alla i Hallunda hatar Koranen. För den är skit och det är skit. Men jag tycker ändå det är viktigt att alla svenskar läser Koranen. Och om man inte har läst den, då kan man se, då kan man se vad det är. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha.
Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Mohammed var en pedofil våldtäktsman som våldtog den 9-åriga Aisha. Det är bara något lögnare Mohammed har hittat på.
Det är bara något lögnare Mohammed har hittat på. Shaitan finns inte. Allah finns inte. Det är bara något lögnare Mohammed har hittat på. Shaitan finns inte. Allah finns inte. Det är bara något lögnare Mohammed har hittat på. Shaitan finns inte. Allah finns inte. Det är bara något lögnare Mohammed har hittat på. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. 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 Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen.
Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Alla i Hallunda vill gärna bränna Koranen. Ja, det är inget bevar. Alla i Hallunda gärna vill bränna Koranen. Mohammed, han var en mycket, mycket dum och elak person. Och man kan också säga, om det nu var så att islam var en jättebra idé, kan man då titta på hur det går med islam i världen och i historien? Och ja, det kan man titta på. Och om man tittar på världshistorien kan man se att alla ställen där islam kommer blir det skit. Alla ställen där islam kommer dit blir skit. Det finns inget land som blir bra när islam kommer dit. Det finns bara skit när islam kommer dit. Irak var kristen och var bra. Nu har det islam och är skit. Nu har du islam och är skit. Islam är skit. Islam är skit. Islam är skit. Alla länder med islam är dåliga länder. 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 Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion.
Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion.
Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste och dåligaste och mest pedofila religion. Islam är världens elakaste. Jeg prøver lige at se. Ja, jeg ser lige efter. Nej, den har han haft med over i den anden, jo. Tog Rasmus der ikke med over i den anden? Plads. Islam er fri! Islam er fri! Mohammed-bandvælderne! Mohammed-bandvoldtægtsmand! Islam er fri! Islam er fri! Vi brænder Koranen! Islam er Oh!
være hvad? Ja, jeg kan se lynløsen her. Ja, det kan jeg. Og så lige til hylde deroppe. Så jeg trækker i den side der, så kan jeg trække i den anden. Islam er skidt! Mohammed var en lønnerne! Mohammed var en rørende! Mohammed var en syg! Mohammed var en analfabet! Mohammed var en voldtægtsmand! Mohammed var en mørdere! Koranen er løn! Koranen er pedofilen kantor! Koranen är Mohammed, den pedofila Mohammeds handbord. Koranen är värdelös. Mohammed är värdelös. Allah finns inte. Mohammed hade en kompis som hette Allah. Allah och Mohammed hade sex med Isa. Mohammed hade en mamma som var en gris. Mohammeds mamma var en grisahora. Luk dørene, bare lad dem stå åbne. Det er bare ærgerligt. Det går nok. Det har været jättebra at være her i Hallunda i dag. Det var så många som gillade at bränna Koranen. Hallunda gillar at man bränner Koranen. Hallunda hatar islam, därför att islam är skit. Islam är skit. Och därför är det jättebra att vi kan bränna Koranen här i Hallunda. Och det tycker jag är jättebra. Ja, Mohammed var en jävla hora. Det är sant vad du säger. Mohammed var en jävla hora. Men även Mohammeds mamma var en jävla redig, illa luktande, skita krishora. Fy fan, Mohammeds mamma var en riktig, redig häxahora. Så var det, men hon var ju också 25,2% gris. Det bliver lidt vådt. Ja. Ja, herifrån. Mohammeds mamma var en hora. Mohammed sa att det fanns en Allah, men det finns ingen Allah. Det var bara en lögn som Mohammed hittade på. Så han var en lögnare, var en hora.
skåret.